många obekväma frågor när jag kommer hem från Afghanistan. Om jag kommer hem från Afghanistan. Vi har samlats här för att hedra alla de afghaner som blivit krigets offer och som inte räknas i någon statistik. ISAF och NATO har fått frågan om hur många civila som dödas men inte velat uppge några siffror. WikiLeaks har avslöjat att många civila afghaner dödats av de amerikanska specialstyrkorna 373. Men vi vet inte den totala omfattningen av de civila offren. Vi har också samlats för att kräva att trupperna tas hem från Afghanistan. Och vill med den här manifestationen visa för ledamöterna i Sveriges riksdag att det finns en bred opinion för att Sverige ska dra sig ur kriget. När jag står här i decembermörkret och vinterkylan så kan jag inte låta bli att tänka på en annan antikrigsdemonstration som jag var med om för 42 år sedan. Det var den 21 februari 1968. Det gällde kriget i Vietnam. Vi gick från Humlegården till Sergels torg i spetsen för demonstrationståget gick Olof Palme. Och han talade på Sergels torg och krävde att bombningarna skulle upphöra, att dödandet skulle ta slut, att förhandlingar skulle inledas. Eftermiddagen den dagen, den 21 februari 1968, så satt jag tillsammans med Olof Palme i hans arbetsrum. Han var utbildningsminister och han hade sitt arbetsrum där uppe på andra våningen. Där satt vi och arbetade med vad han skulle säga på kvällen. Och när jag tänker tillbaka på det så trodde jag aldrig att jag 42 år senare skulle stå under hans gamla arbetsrumsfönster och behöva delta i en protest mot Sveriges deltagande. Det alliansfria, fredliga Sveriges deltagande i ett landkrig i Asien under NATOs ledning. Det kunde jag aldrig tänka mig. Och jag kunde heller aldrig tänka mig att Olof Palmes gamla parti skulle aktivt stödja och verka för att Sverige skulle delta i detta krig. Jag tycker det är sorgligt. Efter 10 års krigande konstaterar de allra flesta seriösa bedömare, inklusive USA:s egna generaler, att resultatet är militärt uselt och humanitärt katastrofalt. Fredsvänner, Sverige ska inte vara med i detta krig. Ett krig som brukar försvaras som en storslagen insats för att bygga demokrati. Ja, det är vackert. Men våra trupper stöder just nu den mest korrupta regimen i världen. Ett krig som skulle bekämpa terrorismen, men som i själva verket har ökat terrorn i världen. Självmordsbombare fanns överhuvudtaget inte i Afghanistan förr. Nu hör vi om deras dåd nästan dagligen. Och ve och fasa, vi har fått uppleva något sådant också på närmare håll. Den här Bushska idén om ett krig mot terrorismen har ju lett till mer terrorism. Till en osäkrare värld, till mer av förtryck och fattigdom. Jag är socialdemokrat,
Men jag är en mycket besviken socialdemokrat idag. När Mona Sahlin och den socialdemokratiska ledningen inte ens kunde hålla sig till det vallöfte som de hade, utan gjorde upp med Moderaterna om fortsatt närvaro i Afghanistan med militärhjälp. Det är ett svek, och det är så mycket ett brott mot den internationella solidaritet som Palme och vi andra har kämpat för. Tack! Det behövs ett klarläggande av Sveriges hemliga kontakter med USA. Det behövs en redovisning av de verkliga kostnaderna för det svenska deltagandet i kriget. Svenska folket måste få veta sanningen. Våra ljus ikväll är ett uttryck för att svenska ungdomars deltagande i internationellt arbete ska vara fredsbevarande insatser under klara FN-mandat. Inte i krig. Alltid samtal och fredsförhandlingar före krig. Vi vill åter till Olof Palmes fredspolitik. Bästa vänner och fredsälskare, vår demonstration och våra ljus ikväll inför julens högtider och det nya årets ankomst är en manifestation för att vi vill ha fred och frihet över hela världen, för alla världens folk.